God morgon alla där ute i cyberrymden. Idag ska vi prata om Ursula. Ursula har ju varit ute och härjat igen. Jag pratar alltså om Fredrik Federley som har varit hos nya Skavlan Carina Bergfeldt för att få säga sitt narrativ om den stora pedofilskandalen förra året. Och när jag säger att han vill säga sitt narrativ, då innebär ju det att han har velat ljuga om när han fick reda på att hans sambo var dömd för barnvåldtäkt. Han har velat ljuga och tvätta rent sitt namn och kanske också Centern. Alltså, det var säkert tanken även för Carina Bergfeldt, för hon sa ju inga ordentliga frågor där. Som tur var så hade hon en annan besökare, Hanna Hellqvist, eller vad hon nu hette, någon krönikör som hon ville inte riktigt lyssna på gnället från Ursula. Hon ville inte riktigt att det skulle vara så där mys och pys, utan hon ställde de ordentliga frågorna. Varför ligger man med någon som har legat med barn? Det där var ju inte en fråga som Ursula ville höra, naturligtvis. Men jag säger så här. Bra, Federley. Fortsätt med dina fake news. Fortsätt att lyfta upp den här skandalen så att de där dumma väljarna som är så dumma att de kan tänka sig att rösta på Centern, att de inte glömmer bort allt det här, va? Fortsätt att visa upp. Kom ihåg det här. Pedofilskandalen. Kom ihåg den. Kom ihåg den. Det tycker jag du gör fullt rätt i. Don't psh.